Frida! Fuck Sida! Det är klart! Kan vi starta? Eller någon fan. Gå aldrig av när ni raidar med Merida alltså. Åh, ni gillar mig! Jag kan också göra det. Hårig, är du redo? Ja. 3 2 1 Go! Gumbibjörnarna Eller vänta, vi tar den norska versionen. Då kanske Morva också sjunger. Ja, men nej. Vad fan, kan man spela god Blackrock Depths? Bombibjörn!